du som är 65 år eller äldre och bor i Sundbyberg har möjlighet att följa med på seniorkollo i sommar. Årets seniorkollo är på Sätra Brunn hälsobrunn. Det ligger mellan Västerås och Sala. Här finns vacker natur, gym, inomhuspooler, dansbana och stora ytor att umgås på. Bara att komma från stan, bara att vakna här på morgon till fågelkvitter. Jag som har bussar som springer varje kvart utanför sovrumsfönstret från 4:30 på morgon. Men tänka vilken skillnad. På seniorkollo ordnas aktiviteter varje dag som promenader, allsång och vattengymnastik. Du väljer själv vad du vill delta i. Det finns gott om tid att bara ta det lugnt. Läs mer på sundbyberg.se/seniorkollo eller kom till träffpunkten Alén på Vasagatan 9 i Sundbyberg. Välkommen!